Hej yo, YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. I dagens video så spelar vi med Julian och vi försöker fixa killrekord till han. Och det är rätt svårt, men det blir roliga matcher, så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera där nere. Klicka på prenumerera och hjälp mig till 100 000 prenumeranter, det är asviktigt. Vill ni se mig i fler videos där vi försöker fixa killrekord till Julian, kommentera det under och gilla videon. Använd Kevster under sportcreator om ni gillar det jag gör och följ mig på Snap eller på TikTok. Jag är sjukt aktiv på TikTok. Följ mig så kör vi rakt in i videon. Nu finns vapen. Nu ska vi hitta, där är han. De är under oss nu, Julian, kom. Ta vapen nu bakom mig, okej? Okay? Spring in i rummet bakom mig. Kom här, nej, åh, han knockar. Vänta, kom Julian, här får du vapen. Här får du pistol. Han får inte leva. Nej, men nej, nej, låt polaren resa han så du får få killen. Nej. Kom Julle. Så ska jag skada dem. Här är han ju, Julle. Nej, men ha, ah, okej, okay. Julle. Julle. Kom. Det är jag som får alla fan också. Det är bra, nice Foxy. Lyssna nu Julle. Nu! Nu! Kör Julle! Kör! Skjut han! Han! Båda är vita Julle! Pusha dem! Pusha dem Julle! Du, är du... Där är de! Och det är en i buskarna Julle! Där springer han iväg! Kom igen Julle! Här, här! Här! Här är han! Skjut! Va? Jag blev inte lockad ens! Jo, det blev du! Gjorde han det? Vilken jävel! Han ska bara dricka två till. En. Men här är ju en till. Ja, men alltså. Okej, denna matchen blir det jag som dödar killrekord, Julian. Jag har dödat allihop. Julle! Jag har dödat allihop. Åh, fan. Kom Julle, så drar vi. Flyg efter dem. De hoppar ner. Flyg lägre, Julle. Nice, Julle. Åh, det var bra loot de hade. Hallå, eller? Nej! Alltså möter jag bra spelare. Eller så är det jag som noobar mig. Ja, det är bara du Julle. De är en är jättedålig, en är helt okej. Okay. Synd. Synd där, det var bra spelat ändå kompis. Jag har... Nu gå, gå, ta nu, ta nu. Nej, skjut han! Nej, pickaxe han! Nej, nej, du ska få killrekord. Slå han! Fort innan jag skjuter han. 3, 2... Ett! Nice Julian, så. Vi ska ta några team. Vi ska ju döda allihopa ju. Men det behöver han inte Julian. Jag kom nu då, så kommer jag skada alla. Kom nu fort. De är bakom dig Julian, kom upp hit. Du får ju säga att han jagar dig. Nu, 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 nice. Kom. Ta han, ta han Julle, ta han Julle, ta han Julle. Nice. 3 kills va? Kom, så fixar vi mer kills. Kom. Snyggt Julle, 3 kills. Kom. Jag kan ta alla. Ja, alla ska du ta, kom. Kom nu, där, där, där. Nej, nej, vänta, det är nåt. Okej, vi tar han först. Nej, ja, han dog. Åh, det är fler där nu. Vänta med och döda han jag knockade, Julle. Du behöver inte döda han. Du behöver inte... Oh. Julle, ser du någon? Det är någon där, Julle. Där! Nej!
Va? Okej. Okay. Jag restar dig, Julen. Vänta lite. Fan också. Wow. Ett tobbe. Nej, vad gör han? All right. Vänta lite då, Julle. Du har 3 kills, va, Julle? Tre va? Mm. Nice. Han restar sin polare. Ej, restar inte din polare. Okej. Okay. Han försökte sno våran rest, Julle. Det laggar så mycket när man skjuter. Åh, han är jättelåg, Julle. Han där borta är jättelåg. Inte den rosa. Den andra. Nu är de låga, Julle. Vill du döda dem? Båda är låga, Julle. Han är jättelåg. Skjut han, Julle. Skjut han. Nice. Och han är här nu. Kom, Julle. Oj. Kan du ta han, Julle? Ta han, Julle. Ta han, Julle. Kom hit fort. Nice, Julle. Snyggt jobbat, jag är jättelåg nu. Fyra skotten. Ja, ja, skott till vad? Har du 5 kills nu, Julle, eller? Okej, okay, Julle, de krigar här. Nej. Stå kvar där uppe. Där, Julle. Där. Han är cracked, Julle. Och sen är han här. Julle, kom hit! Kom hit, Julle! Kom hit, Julle! Kom hit! Kan du döda dem? Tänk på dina skott, Julle. Kan du döda dem? Nice, kom! Nice, Julle, kom! Spring hit fort! Kom hit fort! Jaha, blir du knockad? Ja, de var uppe berget. Okej. Kan du krypa ner? Knockar du en med, Julle, va? Du knockar en med, va, Julle? Jävla kung, jag kommer, Julle. Jag gömmer mig här för att inte de ska hitta mig. Vad är, men vad var uppe de då? Uppe på taket. Var de det? Ja, det är ju inte så jävla bra. De sköt mig där uppe. Ja, det är ju inte så bra. Spring iväg nu med mig till dem. Hoppa ner så inte de hittar mig. Ja, lyssna nu, Julle. Spring iväg mig nu till dem vi dödade, okej? Okay? Kom fort. Spring iväg. Kom fort. De kommer bakom dig. Nej. Spring upp. Kom. Ta den här ziplinen, Julle. Nej. Okej. Där är du. Nu kan du skjuta dem. Gå upp och skjut. Skjut på dem som är här. Finns det bygg där? Vänta, här. Kom nu! Vi måste skjuta dem! Där! Kan du komma hit? Ja. Ja, kom här. Stå här. Jag kollar vad vapen de hade. Ja, så fort du ser dem så skjuter du. Stå här uppe. Nu kommer de snart. Nu måste du vara med, Julle. Nu kommer de. Är du med? För sen måste vi... vi måste dra. Okej, jag kommer fixa, hur fan ska jag fixa helikoptern? Jag måste fixa helikoptern. Stanna du där och göm dig. Stanna där, nej. Upp igen, Julle. Upp. Sitt och göm dig. Vi dör utan helikoptern. Då är jag död. Nej.
Kan du dö eller? Jag kommer. Jag kommer. Jag vet. Jag kommer nu. Ja, vi dör i stormen tror jag. Nej, nej, nej. Var är du? Var är du? Ja, kom upp. Du måste komma upp. Du måste hoppa upp hit fort. Ta zipline. Ta zipline, ta zipline, ta zipline. Finns det någon heal eller? Ja, du dör nu. Fan också. Jävla skit. Här, kom. Du dör nu, Julle. Jag är död. Ja, det är du. Vi börjar om. Vänta lite. Där står man. Det kommer jag. Lugna dig nu. Hallå, Xivo. Ja, vänta lite. Jajamän. Julle, hur många kills? Jag ser mig, jag ser mig. Hej Lightbringer, Pumba och Deadpool, tack för att du har. Ja, jag klarar oss! Nej! Skjut inte på mig! Skjut inte på mig! Skjut inte på mig! Jag har precis klarat mig! Ja, ja, yes, jag ser Julian. Det var nice. Det jävla rövens rövhål. Nej, det hinner jag inte. Stormen gör för ont. Fan också. Nästan killrekord, Julian. Vi försöker en till match. Jag har inget bygg. Aj, aj, aj. Men. Två byggar. Okej. Okay. Vinner jag det här, Julle, eller? Alltså att vi inte dog där. Här! Här finns det ett vapen. Ja, så ska vi hitta heal. Hur överlevde jag det där och plockade Julle? Jag kunde inte ressa Julle dock. Det var lite tråkigt. Jag kunde inte ressa han. Vad hans killrekord? Någonting runt 10, vi vet inte exakt. Han kommer inte ihåg. Du. Tja! Nu tjockar man. Kattjävel! Du får inte säga att jag död, Julian, före jag är död, kompis. Du kan inte skrika mig i huvudet. Nej, du sa det innan jag dog, kompis. Du kan inte skrika på mig, okej? Okay? Fan också. Kom, Julle. Här. Kom nu. Nu måste du vara här, Julle. Där, ta han, skjut han. Skjut båda. Kom igen, nice. Och där är en. Julle där. Ta han. Där är han, Julle. Ta, nej, simma inte till han, nej. Döda han först. Fort.
Nu kommer han, nu måste du skjuta han, Julle. Där är han. Skjut han. Ska finnas igen. Ja. Det är en här nu, Julle. Ja, nice jobbat. Här är han, Julle. Där är en till. Han är jätteskadad. Har du gött, Lightbringer? Vi pratar sen. Kan du pusha han där? Han är jätteskadad, Julle. Kom. Han är där. Han har ett. Där är han. Skjut han. Skjut han. Bygg upp och skjut han. Skjut han. Nice. Hur många kills, Julle? Nej, han, vänta. Låt han hila sin polare. Låt han hila sin polare där. Döda inte dem än. Jo. Låt han hila sin polare. Vänta lite, Julle. Låt han gå fram. Kom till mig, Julle. Kom till mig. Döda inte han. Kom upp till mig, Julian. Spring till mig. Låt han hila sin pol. Nej. Stanna nu. Nu kommer han komma ut här. Ja. Spring iväg. Låt han hila sin polare, Julian. Låt han hila sin... Ja. Ja, du måste lyssna på mig, Julle. Om du inte lyssnar på mig så är det jättesvårt att spela, kompis. Okej? Okay? Nej, det gjorde du inte. Det är jättesvårt att hjälpa dig med någonting om du inte lyssnar. Kan du ligga still, kompis? Du måste lyssna på mig, kompis. Det går inte annars. Eller hur? Hade du lyssnat på mig nu hade du fått 2 kills till. Här får du mini, här får du kit. De är förbannade att de tappade sina vapen, alltså. Nej, det får du inte, Oscar. Bara dina föräldrar. Okej, Julle, ska vi pusha vidare, kompis? Du kan ta den guldiga här. Vi ska pusha till dem nu. Kom, skit i elflugorna. Kom nu istället och ta det vapnet. Vad är minin jag la till dig? Ja. Och så kommer du upp till mig nu, Julle, så ska vi pusha dem. Helikoptern är ju kvar ju. Okej, Julle, kom då. De här, Julle, lyssna nu. Där är de, Julle, och det är en som är under dig. De är jätteskadade, Julle. Julle, kom upp till mig. Oj. Nej. Okej, vi ska se om jag kan ta dem. Tack så mycket, Ville. Vi ska se om jag kan resta dig, Julle. Det är svårt att fixa killrekorder. Tänkte de baxa ditt vapen, kompis? Ja. De tog med helikopter. Ashlen. Jaha. Inte just nu, Julle. Vänta. Åh, jävlar! Vad är de, Julle? Ja.
Enkelt. Lägg av och skjut på mig! Det där kan ju inte varit bottarna, eller? Kan det där varit bottarna som sköt på mig? Älskar du det? Mig undrar jag. Jag försöker döda alla istället. Kolla, där. Ja, jag vet, men jag försöker döda alla istället nu när det är så få kvar. Och du inte har så mycket kills. Jaha, tror ni jag tar det, eller? Nej. Nej, Julian! Vad är du för teammate? Nej. Ja, ja. Nej. Du är där. Men nu får du sluta säga så, Julle. Det är inte schysst att hålla på så, kompis. Ja, men du är ändå död. Nej, det är inte. Det är vinst. Nej, det är det inte. Ja, det är vinst. Det här är en vinst. Ja, det är det här... Ja. Nu blir du sniper, okej? Okay? Och de kommer snipa det faktiskt. Ja, jag vet. Jag sa ju det faktiskt. Ja, men alltså du är men du är elak när du håller på så här, kompis. Du måste ju peppa mig. Du kan ju inte sitta och säga att jag kommer dö. Du får ju peppa mig, kompis. Nej, du är körd. Jag är inte körd. Nej, alltså, jag såg inte den snipen. All right, jag såg det färdigt på videon. Det blev ju inte något killrekord till han. Jag försökte, men det är så svårt att hjälpa en 7-åring få killrekord. Men jag hade roligt i alla fall. Klicka här för att prenumerera. Klicka här för att se en annan video på mig och Julian. Eller alla våra videos. Det blir någon sån här spellista här. Gör det, så ses vi. Ni är bäst, glöm inte det. Har ni tittat så här långt, kommentera Julian Banan. Så vet jag att ni har tittat. Kungar är ni.